I alla fall, jag satte in 2000 till dig. Jag satte in, att du inte själv... Detta är sjukt, du har någon psykos nu eller? Lyssna, hur kan du åka till Amsterdam? Hur kan du åka till Amsterdam och sen bara ta bort mina pengar? Du har inte swishat tillbaka. Lyssna här nu. Om vi nu hade del... Lyssna nu hjärtat, om vi hade del... Nej, jag kommer inte hålla käften åt mer, för det är slut med ditt bullshit. Lyssna, du ska få snacka. Men lyssna, jag vill veta vad de 2000 har tagit vägen som inte ens jag fick tillbaka till min hyra. Kolla, jag satte in 2000. Lyssna, jag satte in 2000 till dig och sen så spelar jag och vann 11 000. Och vad är de pengarna, vill jag veta? Har du spelat bort dem, hjärtat? Tillbaka. Och jag skickade 25 000 förra veckan och sen de här 11 000 plus 8 000. Lyssna nu, Jenny. Lyssna nu, jag vet var du bor, Julia. Och jag vill bara att du ska... Lyssna. Ja, då ska du fan träffa mig. Du borde skämmas. Hur fan kan du ljuga? Hur kan du sitta på riktigt? Du borde skämmas. Allt du säger är en lögn. Jag låter henne prata nu. Låt henne prata. Lyssna och säga. Du borde skämmas. Alltså på riktigt. Din pappa är likadan som du. Du lurar folk på pengar. Luffare, vet du? Jag är en luffare för att du tar mina vinstpengar. Vadå, jag tar dina... Ja, jag vill veta. Du sa att du vill ha bevis. Du lyssna, Julia. Jag fattar att det känns tufft att förlora dina pengar. Men jag vet, det är inte mitt problem. Lyssna nu, jag svär på min syster här nu. Att du ska hålla käften och du ska lyssna på mig. Det är så att du ska betala tillbaks varenda krona. Gör du inte det så kommer jag lägga ut ditt nummer varje dag. Och så får de ringa. Ja, det gör jag. Och du sitter bara och hånar mig hela tiden. Du sitter och hånar mig fast jag har gett dig pengar. Men nu, vem är du? Är du hon Emilia? Kan Emilia skicka mig mina 8000? Kan hon skicka mig mina 8000 som jag gick? Du, det är ett sos... Hon är sosfall som tar mina 8000. Och så tar hon dina också. Ja, hon är ett sosfall. Och du är också ett sosfall. Du har inte jobbat en dag i ditt liv, Julia. Och du är spelberoende dessutom. Och du sitter och spelar bort mina pengar på riktigt. Du är helt snurrig i bollen på riktigt, Julia. Lyssna nu, Julia, på riktigt. Det är så att du ska betala... Ja, men då vill jag veta om du kan svara på en fråga. Då vill jag veta, när kom mina pengar in, vill jag veta. Ja, vems pengar var det från början? Det var mina OnlyFans-pengar. Lyssna, du är skyldig mig 60 000! Lyssna! Du ska inte sitta och ljuga så folk sitter och tror på dig. För du är mytoman, du ska inte ha någon talan. Nej, du ska inte lyssna, du ska inte prata. Hon är sjuk i huvudet. Hon sitter och säger att jag skyldig henne pengar. Alltså, hon är sjuk i huvudet alltså. Jag vill veta en grej, Jul, helt ärligt. Jag vill veta en grej, varför du har betett dig så här mot mig. Först så sitter du och säger att du ska betala till dig. Kan du svara mig på en fråga? Jag bryr mig inte vad jag har sagt till dig. Jag bryr mig inte. Lyssna, jag kommer skicka den här skulden till kronofogden. Jag fattar inte vad du pratar om nu, Julia. Och jag vill bara att du ska veta att jag... Du är dum i huvudet, Julia. Du sa precis till mig för ett år sedan att jag hade betalat tillbaka allt jag hade gjort. Och nu är du skyldig mig pengar. Jag har swishat dig jättemycket. Alltså, hon är dum i huvudet. Jag blir så jävla arg på henne. Kan ni snälla ringa detta numret? Alltså, hon är så jävla elak. Alltså, hon är kolugn och bara sitter så på sin feta röv. Och så sitter hon och säger att jag är skyldig henne för att hon vet om att folk tror på henne. Jag har inte skyldig henne någonting. Jag har swishat henne 60 000 denna veckan och denna månaden. Alltså, så mycket pengar. Hon har fått så mycket pengar av mig. Jag har tagit alla mina OnlyFans-pengar och gett henne. Och nu sitter hon och säger så. Kan ni ringa detta numret och säga till henne, snälla? Betala tillbaka. Hon är dum i huvudet, hur kan hon göra så här? Alltså, jag har betalt och gett henne så mycket. Och nu så säger hon att hon ska bara ge mig tillbaka. Jag har inte fått en enda gåva på ett halvår. Jag har inte fått någonting av henne. 073 7... Leverantörskompaniet.